Gabriel, du leder ju lovsången på Go Europe. Hur har det känts att stå på scen här i Bradford ikväll? Och det har varit oerhört roligt. Alla svenska ungdomar är så med och så liksom hängivna i allt som händer. Och sen så, för de har ju varit med nu två Go innan, men att bara se hur alla, hela gänget här från Bradford och The North bara hakar på. Liksom. Det är sån energi och det var sån glädje att få vara med. Liksom. Alla som är där nere hoppar och bara prisar Jesus och bara gör att jag vill också hoppa och prisa Jesus. Så det var, vi skapar allting tillsammans och det har varit oerhört roligt att vara med. A light that is turned on and that its power can be released. We are going to sing our lungs out and praise him because he is worth it. Richard, du har ju varit värd under Go Europe-kvällen här i Bradford i England. Hur har det varit? Ja, kvällen har varit helt fantastisk. Jocke körde en helt grym predikan. Och ungdomarna bara älskar det här. De stod upp och hoppade och skrek när de såg alla lampor. Och alla lekar var helt fantastiska. Vi hade en svärd som svängde hej vilt här. Och de var bara med och älskade hela kvällen.